Ska du med mig hoven sen, Jörgen? Ja. Får du se något? Den nu kommer han. Ja, det är en sån här standard 3 kilos fisk. Kolla om det är några fisk på ekolodet, va? Ja, jag ligger nu rätt igen. Här kommer han, sitter klockrent i munnjupan. Ja, vilken fisk alltså. Den var tjock. Ja, den är fin. Ja, det är typ 4 kilo, va? Ser ju oftast lite större ut i vattnet än vad... Ja, fast den ser ganska tjock ut. Ja, jag tycker den är grov. Man kan ju fisk på botten här ännu. Det är grov alltså, den är 4 plus. Fyra plus räcker ju, 500 meter till. Ja, det är 4. Ja, det är 4.